Chip och Hikes. Idag ska ni få ett supertips på hur man kan dela en melon till plockmat utan att kleta ner sig. Det man behöver är en melon, en ordentlig kniv och en kompis. Ja, Daniel, hjärtligt välkommen. Tack så mycket. Är du speciellt bra på kniv eller? Nej, inte riktigt. Jag är ganska rädd för knivar faktiskt. Är det? Oj. Ja, då startar jag då. Ja. Det här är enkelt. Det gäller att dela en melon. Jäklar. Du gillar knivar? Ja, jag gillar det. Det känns oroväckande. Jag är uppfödd i skogen, vet du. Jag börjar med det här då. Alltså med en brödlimpa? Ja, bra. Fast mycket lättare än brödlimpa. Vill du testa? Kan jag fortsätta i sådana bitar? Det kommer inte gå så fort som det är för dig. Nej, men kör vi sakta då. Okej. Åh, jäklar. Akta tummen. Ja. Oj, den var jättesnygg. Ja, visst var den där. Nu är du på gång. Så. Ja. Och sen vet du... Då, det andra leden då, lägger den lite snett så då. Okej. Jag måste hålla ihop det här bygget. Så. Jajamän. Okej. Akta fingrarna nu. Ja då. Ja. Jag vill inte hajka loss dem. Nu har du fingret jättenära. Ja. Titta nu. Precis, det är sådana du. Ja. Varsågod, ta en. Ja, jäklar. Okej. Okay. Ja. Skål då. Sitt igen. Ja. Skål. Du kan ta två på en gång, så du kan få i dig en. På varandra, som en pizza liksom. Vet du, allt när jag äter pizza, då säger jag att jag ska äta en bit. Men då lägger jag massa bitar på varandra så här. Och tänker att jag lurar kroppen. Ja, okej. Okay. Det är ju bara som en pizzaslice, fast det är ju en hel. Ja. Men det funkar. Ja, okej. Två nöjda lirare. Kan man få ett bättre tips att ha någonting som man tillsammans med andra kan dela kul med? Chip. Gud, vilken god melon.